Säsongsavslutning blir det strax i Real Housewives of Beverly Hills. Och det finns ju en hel del konflikter för våra damer att reda ut efter den här säsongen som gått. Programmet presenteras av pepperoni och pepperjackosten i nya Grand Deluxe New York Pepper. Max. Britt Ekland, the original Hollywood one. Britt gör äntligen entré. Vi partajade runt hela världen. Mycket champagne och lite annat också. Men hos Maria blir det grönt i glasen. Det var ju som att sticka huvudet i en upptinad spenatpåse. Cheers! Siv ordnar party. Som chockar Gunilla. Ja, jag kommer att gå om det är gruppsex eller någonting. Svenska Hollywoodfruar, tisdag 21.00 på TV3. Se roliga klipp från nätet. Vad händer sen? Och sen gäller det att svara rätt. Vad har han i handen? Och hur ofta ser man en sköldpadda som får orgasm? Torsk på tuben, tisdag 20.00 på TV3. Vill du äntligen bli av med dina finnar? Proactive är metoden som hjälpt över 15 miljoner människor och blivit det mest sålda medlet mot finnar i USA. There's no pimples. I have nothing to do except wash my face. Vår svenska stjärna Sara Varga provade Proactive i början av sin karriär. Jag blev av med mina finnar tack vare Proactive. Men du behöver inte vara stjärna för att använda det bästa medlet mot finnar. Just nu så får du fri frakt när du beställer Proactive. Elgiganten ger upp till 60 månaders delbetalning helt utan avgifter. En 40-tums LED-TV från Philips med inbyggd HD-box för 2990 eller 299 kronor i månaden i 10 månader. Elgiganten, det är dumt att betala för mycket. Ersätt det goda med någonting gott. Som nya strawberry cheesecake eller ett chocolate almond and sea salt. Det ska vara gott att gå ner i vikt. Med iWhite får du snabbt ett vitare leende. Vita kalciumkristaller ger både vitare och starkare tänder. iWhite finns bara på apotek. Oj. Prova våra nya smaker från Göl. Chili och grekisk. Nu går det löss igen. Huvudlös är ett vanligt problem, speciellt bland skolbarn. Lössen sprids snabbt och utan rätt behandling kan de vara svåra att bli av med. Men nu finns linicin. Linicin-shampoo är en snabb och säker lusbehandling som är effektiv även mot resistenta löss. Klart på bara 10 minuter. Linicin kan användas av hela familjen, stora som små. Så var beredd. Köp linicin på apotek. Våra damer samlas nu för att reda ut alla konflikter från första säsongen av Real Housewives of Beverly Hills. Och man kan ju lugnt säga att de har en hel del att diskutera med Andy. Dags nu för allra sista avsnittet på säsong 1.